Okej. Ser bra ut att ha det. Hej allesammans och välkomna tillbaka till veckans vlogg. Just nu står jag på Söder. Och här är man inte varje dag. Det här är typ min väg till jobbet när jag går en mil åt det hållet. Men idag är jag här för att vi ska i dagens vlogg fynda lite. Ja, vi ska fynda lite. Det är nämligen så att det är många av er som är supernyfikna på min lägenhet och hur jag har inrett den. Och då ska vi säga det att hälften av allt i min lägenhet är faktiskt second hand. Antingen jag köper på auktion eller på ett ställe som vi ska börja besöka. Och vi kommer besöka, vi får se hur många vi hinner med den här filmen nu. Men jag tänker att vi börjar på första stället. Och antingen hittar vi någonting till helgens dukning, för vi ska ha Thanksgiving middag. Eller så hittar jag någonting för att styla. Vi ser. Jag vill bara inspirera er till att det finns så jäkla mycket fin second hand. Och vi börjar inne på... Fem. Väldigt fin. Ja, tänk att ha typ frukt på. Tänk en svart pasta med lite lax. Mm. Okej, den här ska vi ha. Eller för det första priset, 55 spänn. På badrummet och typ lägga lite ringar eller armband. Ja. Eller hur? Och just bara för vi har ju ett marmorbadrum hemma som är helt i marmor. Det blir ganska kyligt. Så att det är mysigt man kan addera lite färg. De här är ju också superfina. Vad ska man få dem? 20 spänn. Men det här. Jag vet inte vilken stad det är. Men också sånt smyckesfat. Här på kan man servera serveringsfat också. Vart ska det stå då? Och just så kan jag säga, i slutet av den här vloggen så kommer jag och Teddy också åka hem. Och inreda med de här grejerna vi köper idag. Självklart. Nej, men nu fick vi en jävla showing på oss som sa att vi var hänsynslösa som var där inne och filmade. För att folk som inte har råd, det kan gå samtidigt, men folk har liksom inte råd, folk som går dit har inte råd att handla i vanliga butiker. Och att det är hänsynslöst och de ska då synas i min kamera, men det är ju verkligen inte tanken. Utan jag tycker istället tanken är god som jag gör. Som faktiskt vill inspirera andra till att shoppa second hand och inte bara massa nyproduktion. Så jag blev lite irriterad. Så att jag och den här tanten där inne, vi gillar inte varandra. Okej, hörni, next stop. Nu hoppas vi på lite mer tur när det kommer till att jag får visa er vad jag hittar. Så kör vi min favoritbutik som jag typ har köpt det mesta hemma. Men när det kommer till vaser och tallrikar och så. Myrorna. I City. Och det ligger precis vid Sveavägen. Så är man ute på NK och shoppar så kör man myrorna sen. Jag går ner på den här var ju faktiskt skitfina. Här fanns det ju många shotglass. Vad är det, en taklampa eller? Ja. Mm. I sovrummet. Ja. För våran kristalllampa funkar inte där. 449 spänn. Men här kommer jag inte åka bära med mig nu. Hej gullis. Fråga. Har vi... Jag får myrorna.
Har vi en sån en kontakt? En sån kontakt. Kan man sätta den i sovrummet? Ja, det är en lampa. Så fin. Kan du ta en bild på den? Mm. Du håller den i handen också, så att man ska se... Okej, puss, puss. Hej. Vi kör då. Ja. Och den. Okej, nu är vi klara. Jag är helt jäkla slut. För grejen är att man blir trött av att leta second hand grejer för att man hittar inte saker på ett kit. Det är inte särskilt snyggt stylat. Men hur som helst, 3 stora kassar och vi drar hem och fixar hemma. Pynta för helgen. Okej gänget, då är vi hemma igen. Och det här är liksom dagens fångst kan vi säga. Och allt som ligger i dessa påsar köpte jag totalt för 600 spänn tror jag. Så jag tänkte, nu sitter Johan bakom kameran och han vet inte heller vad jag har köpt för någonting. Det här kan ju bli bio-bä, helt och hållet. Men jag tänkte att innan vi börjar styla med produkterna så kommer vi att packa upp, gå igenom. Johan kommer säkert dra någon liten åsikt. För ofta när jag har köpt inredning så brukar han vara lite neggig till en början innan jag har lagt mina magiska fingrar på det här. Vi börjar! Den här vasen. Wow. Den här vasen och grejen var jag har verkligen fokuserat på att köpa mycket vaser för det är någonting vi har lite brist på. Och det är bara att kolla här bordet. Så är det, vi sätter liksom blommor i matskålar för att det blir liksom, vi har inte tillräckligt med vasar. Produkt nummer 2 då. Okej Johan, den här kommer du säga I don't like. Men you will love it. Ett litet fat. Och den här har jag planerat att ha in i badrummet och kunna lägga lite så här. En liten ring i exempelvis. Varför skrattar du? I don't like. You don't like. Tycker jag är jobbig eller? Men kör på. Okay. Det blir bra. Produkt nummer 3. Ja, det nu ser man dig kanske i spegeln. Nej, den är skitsnygg. Men alltså, det här är ju en sån här spegel du kan hitta i någon dyr jäkla shop. Mm. Och det är lite röda, lite rosa lila inslag. Vilket passar väldigt bra här hemma. Så den, jag vet inte alls hur vi ska sätta den här. Men det blir spännande att se vad vi kommer göra av den här. Nästa. Det här tror jag här också du kommer vara lite så här. Nja, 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 nja. Snittblommor liksom. Snittblommor som man kan köpa liksom torra, ja men precis, torra små blommor som man kan ha, ja men typ såna här och sätta i. Mm. Kanske inte än. Men de kan också vara så här lite, vi har inget turkost hemma sedan innan, men jag vill ha det för det är väldigt fräscht. Låt oss säga att det där är lite mer mintgrönt. Alltså så här, det där är ju en 80-talskulör som, ja, men det är det. Som jag välkomnar. Du välkomnar det? Ja, den är liksom... Så bra. Ja. Ja, men den kommer också bli väldigt spännande. För jag tror den här kommer göra ganska mycket till vårt hem. Som är ganska färgglatt. Men jag tror att det kommer bli... Det kommer poppa lite där hemma. Mm. Okej. Okay. Alltså, nu ska jag faktiskt vara helt ärlig. Jag har helt glömt bort vad jag har handlat med. Det låter bra. Okej, den här kan också bli lite så här. Nej. Vad säger du? Alltså, ja. Än så länge så har det här gått väldigt bra. Ja. Fram tills nu. Jag tycker att den... Jag vet inte. Hur kommer jag ändra dig när jag har lagt mina magiska fingrar på? Vad fan är det här? Fin att ställa fram på bordet så. Med... Vin eller vatten? Ja. Den är inte dum. Tänker röda vindruvor på det här och servera. Den kostar 79 kronor. Alltså ställ den, nej men förlåt, ställ den bara på detta sätt på det här bordet. Och så lägger man lite goda röda druvor när gästerna kommer.
Ett uppläggningsfat helt enkelt. Ja, precis. Mm. Och att det blir lite unikt. Det här är ju liksom något litet konstverk här i. Mm. Och det är... plåt. Okej, okay, fett. Så. Och jag tror vi har en sista produkt här i. Okej, okay, också ett uppläggningsfat. Det var snyggt. Det var jättesnyggt. Jättefin färg. Ja. 149 kronor. Mm. Och den här tänker jag typ så här, lägga upp en god maträtt på. Ja, det där var kanon. Eller hur? Ja. Eller man kan också ha som ostfat, men det tycker jag som man har ett platt fat. Ja, men... men lite grönt, så att vi har mycket kulörer. Ja, och plus spegeln. Så här har vi hela utbudet som jag totalt har köpt för typ 600 kronor. Det är 600 väl spenderade kronor minus den konstiga svampliknande smurfbasen. Nej. Men är det något mer? Vilka produkter känner du? De här tror jag mest på innan jag ska börja inreda nu. Så, vad jag tror mest på? Mm. Jag tror mest på de mintgröna småvaserna. Mm. Kul! Gud, det trodde inte jag. Uh-huh. Och nu ska det här bara börja inredas här hemma. Nu kör vi! Men antingen tänker jag spegeln där. Bara för att jag tänker att man kommer in från hallen så kan det nästan kännas lite som att det blir... du vet, det tar lite stopp när man kommer in här. Det är en jättefin tavla. Men det kanske blir lite mer öppet om vi sätter spegeln där. Den kan vara lite för låg. Ja, det där vill ju inte så synas ju. Nej. Men det kan vi fixa sen. Den är för låg. Ja. Den känns lite naken här. Mm. Eller hur? Mm, håller med. Vi måste ha en färg där. Ja. Mm, det var inte rätt där. Där är det rätt trevligt. Mm. Men den kommer ju inte spegla någonting, tänker jag. Nej, fast det är ju någonting med att man bara känner att den känns ju lite kul med en spegel. Ja. Det är ju vissa som har speglar på sina tavelväggar till och med. Ja. Vi har en spegel där uppe liksom. Ja. Det ser väl fint ut, va? Ja, det blir skitbra. Ja, jag man bara gör i hörnan här nere så blir det jättebra. Jag kan tycka det är nice, alltså för mig, ja. Jag som vill ha speglar mig lite överallt. Okej, då har vi bestämt att den sätter vi upp där. Yes. Det jag var ute och fixade främst ju, det var lite pynt som vi då ska addera till grejerna jag har köpt. Så jag tänkte, varför inte gå förbi H&M Home och handla blommor på Bunches som gör så sjukt mycket fint. Havre. Så fint, jag visste inte ens man kunde köpa, alltså det här är helt nytt för mig, men det här fanns i alla fall på H&M Home i Stockholm. Finns säkert i vilken blombutik som helst i övriga Sverige. Så de tänkte jag. Och sen så har vi de här, det är lite rosa lila typ fluff, jag har ingen aning om hur vi ska behandla det här, men väldigt spännande. Då tänkte jag kanske att vi kör den här lila med det rosa fluffet. Jag tror det kan bli ganska coolt. Och de här är ganska dyra, de här stråna. Så att jag kom faktiskt på, jag kunde se att man kan knipsa av. För det finns liksom en stam här i mitten. Så att om jag knipsar av den halvväg så får jag två små saker. Så se här vad vi kan göra. Här. Knips, knips. Sådär, hur fint som helst. 35 kronor och sen lite blommor så är det kirrat. Hörrni ni, det här med att jag och Johan ska laborera med inredningen jag har köpt tillsammans är inte världens bästa idé. Nu var det jättebra att vi redde ut spegeln, men det är en ny dag idag. Jag är ensam med mina second hand grejer, så vi kommer... vi liksom, vi kör om från start. Spegeln vet ni var det ska sitta och vi ska nu inreda med resten. Så vet ni det? Ja, det är därför jag har en ny look alltså. Och nu har jag ju Teddy med mig bakom kameran som jag ändå kan bolla lite mer rimliga liksom tankar med. Men jag tänkte att vi ska börja med att placera det här rosa fatet som var en av dem som Johan
en av de grejerna som Johan kände nja. Så jag tycker, jag tänker badrummet på den här direkt. Och det var det vi pratade om när vi köpte den på Stadsmissionen. För 50 kronor eller vad det var. Så vi går faktiskt till badrummet tänker jag. Klassiskt är att man har sin necessär, man har grejer liggandes. Just nu har jag massa diadem på den här. Några blommor. Vi kommer nog behöva plocka undan det här för att det här ska bli så fint som möjligt. Men det jag tänker är att den ska stå... Att den ska stå här som ett litet smyckesfat. För ofta när jag går och liksom tvättar, sminkar av, så vill jag bara slänga av med sakerna och gå in och lägga mig. Då är det här en perfekt sån, för annars brukar det ligga så. And that's not nice. Men jag tänker att jag ska hämta lite smycken och visa hur det kan se ut. Jag känner mig så jävligt nöjd med den smyckeskålen. Vi får se vad Johan tycker ikväll när han kommer hem. Men nu ska jag också visa den jag pimpade igår. För jag fick aldrig någon fin bild på hur det blev. Alltså, den här lila saken, jag håller med Johan. Och när man går in i butiken, vi var inne på Myrorna, och inte så att jag bara, wow, den där ska jag ha. Men efter några glimtar så bara, vad kan jag göra den här? Det ser ut som en billig IKEA egentligen. Men, placera den, det är en gul bok under, som jag har sedan innan. Lila, och få in det här rosa lilla kråset. Helt plötsligt blir det här en helt annan vas. Och den kostar väl typ 35 eller någonting. Jag skriver alla exakta summor sen på i min video. Så den här är nöjd, nöjd, nöjd. Och det som är så himla bra, vänta här. Det är att rosa, rosa, rosa. Lila ny färg i det här rummet. Men vi hämtar upp det rosa här. Vi hämtar upp det rosa i kuddarna. Och samma sak med den gula boken som ligger där, hämtar vi upp i det gula. Så att vet, det, men det lila är nytt. Och det blir liksom harmoniskt att ligga och titta på det här sättet. Okej, då går vi över på nästa produkt. Och det är ett fat, alltså nu tror jag att Johan var skeptisk till mera saker. Men det här vet att han bara, varför köpte du att det här fatet? Men nu kommer vi styla det. Och det jag har tänkt, tror jag att sa att det ska vara... Lite vindruvor. Det här tänker jag, du vet, när mina gäster kommer och jag säger vill du ha ett glas bubbel? Du säger ja tack. Jag tar fram ett litet glas. Och då ska jag servera någonting till det här glaset. Och då blir det kiwi och vindruvor. För att det är egentligen skulle ha röda vindruvor till det här fatet, men det fanns inte på Hemköp. Så då... Och självklart så har jag nafsat redan lite på vindruvorna, för det är så förbannat gött. Och då tänker jag bara, kolla vad fint ändå, det funkar även med gröna till det här fatet. Men så, jag tar bort de här. Nej! Ja, vi ska ändå äta de här sen. Och sen två kiwis. Nu kanske man inte äter kiwis just till så här bubbel. Men det kan man väl göra. Och sen, det är snyggt. Vad sa du? Det blir jättefint. Och tänker jag, här sitter mina gäster, nu är det bara en som har kommit tydligen. Men vi byter bara ut och ställer den där. Nu ska vi se här. Jag kommer flytta på lite mer saker för att hålla lite cleanhet. Mitt lilla ljus, den där, så. Och sen ställer man fram liksom vinglasen, kan man till och med ställa här på. Så! Och vet ni här? Här har vi hämtat hem det bruna i tallriken. Har vi hängandes här över. Och så tar man en liten druva. Och ett glas bubbel. Ja, men det är så fint. Jag blev så nöjd. Jag har faktiskt inte ens tänkt på brunt och brunt.
Nej. Så stylar vi den. Då har vi de här två som blev Johans favorit redan när jag visade upp dem. Och till de här så tänkte jag ha havren. För att jag vill inte ha för mycket färg i det här, utan jag vill att det ska vara klint. Så klipsar vi bara av det här lite snyggt. Så får vi se vart vi ska ställa det här. I don't know. Men jag vill ha de finaste havren i alla fall här. Hur mycket har jag klippt av nu då? Då är de klarpyntade. Och det här havret köpte jag liksom på H&M Home för typ 70 spänn. Och de är absolut inte slut än. Så jag tänkte vi ska testa vart vi ska placera dem. Turkost är ju helt nytt här hemma. Så jag ja. Nu tror jag att det skulle faktiskt vara väldigt fint under här. Passar tavlan sjukt fint. Och att man... Nu ska vi se. Det är fint att ställa dem nära varandra. Så nu är det bara så fult att den här rökelsen står och brinner upp på en massa aska. Men alltså, wow! Men förlåt, de här var ju typ de billigaste. Vi köpte 10 spänn styck. Och kolla här nu. Det här, nu tänker jag alltid liksom gästers sällskap. Sätter på lite rökelser, har lite havre. Här har vi fjädrarna som också går väldigt, då blir det lite havre, lite fjäder. Men vad vi ska ha här i, jag har inte köpt några blommor till den här, men jag tänker att vi kan ta ett par blommor som vi har i en annan vas. Så jag tänker att vi plockar de här kan de vara väldigt fina i. De är lite söta och de här har ju typ haft i 1,5 år. Det är så bra med blommor som inte vissnar. Så då byter vi bara kruka. Oh, perfekt ju. Nu ska vi se vart vi ska ställa det här då. Den här välte jag i natt. Hemsk. Det här är bara vår lilla stickling som ska bort. Du ser ju mycket steg. Som pappa och mamma bor här. Men här ska vi inte ha kvar den. Och sådana ska vi bara ha den. Det blir ju fint. För det blir. Och så får man ju tänka med mig själv som accessoar i hemmet. Ja, men jag tycker det här känns jättefint. Det är väldigt mycket växter liksom, men det får vara en annan. Nu vill jag vill egentligen bara med den här videon visa att man får krångla och knepa lite för att hitta rätt med sina second hand inredningsprylar. Men jag är väldigt nöjd. Den här är också second hand. Den köpte jag inte nu, men den har varit en second hand. Men nu är den min. Men jag är jättenöjd.